Good fucking morning, som en viss Rich hade sagt. Så idag är det shoulders och armar. Primärt ska jag visa hur man tränar och får breda axlar. Vad är det jag brukar tänka på? Hur får man dem bredare? Vad kan man tänka på? Etc, etc. Så det är det vi ska göra idag. Men först behöver vi liksom lite tryck, lite performance grejer här. Så pre-workout kör vi mind blast. Vi kör typ, vi kör 18 gram, fuck it. Och jag kan säga så här. Vill ni ha någonting härifrån, Gunnar är 10% hos Atron, funkar alltid. Den koden är väldigt hot right now, så använd den gärna. Det supportar mig, så diggar ni det jag gör och vill supporta mig och ha bra kostnadskod på köpet, yeah, ni fattar liksom. Så då kör vi full blown. Så här är lite mer pump och stimulanter, egentligen primärt koffein. Så det är en ny rackare här. What the fuck? What the fuck? Ni vet när skopan ligger på toppen. Eller så här ser det ut. Skopan ligger så att det bara tar liksom direkt uppa. Boom, där har vi skopan. Så bara kör vi boom ner där liksom. En slep. Nej, det är vackert alltså. Full blown, pump. Så att det verkligen skakar ordentligt. Nice. All right, ska vi blanda in till workout. Det jag brukar dricka under gymmet då. Så då börjar vi med, inte full blown. Det kan man ha i, men det brukar inte jag köra på. Jag tycker att så crazy kan man inte vara liksom. Så jag har en tratt. Jag gillar att den är precis mitt i mitten här. Och det känns som att det är lite så här kemilabs liknande nu. Men Amino Raspberry. Sen kör vi intercarbs, så vi håller press performance hela passet. Om ni inte har tagit kreatin redan idag, ta ett kreatin. Så vi kör minst 5 gram. Sådär. Så har ni inte gjort det redan, gilla och subscriba. Ta hand om er. Puss. Alright. Så jag är tvungen att ta en fucking skit i gymmet. Så ni vet så här pre-workout skiten. Så den kommer alltid när man druckit pre-workout den också. Så bara kollar jag mig själv i spegeln. Workout, alltså jag hade helt okej tryck ändå. Nej, ska jag bara. Alright, så det är helt okej tryck pre-workout. På gymmet då, så sidles då. Som sagt, börjar alltid med sidles på mina armpass. Får in lite högre frekvens på dem också. Så tar jag fram en sån här incline bänk. Boom. Jag kör även med shorts, jag menar det är snart sommar så what the fuck liksom. Och sen så show off vaderna lite. Inte som att de behöver vara stora för det, men så de får lite luft liksom. Jag använder sådana här cuffs. Så poängen med de här cuffsen är att jag inte behöver hålla i liksom greppet med handtaget, utan liksom det låser sig runt handleden istället. Vilket gör att ja, greppet har liksom ingenting med ekvationen av att jag skulle precis hem och göra. Utan jag upplever att man blir starkare också av det. Att man kan liksom verkligen locka in de muskler man vill köra. Så att sidles kör jag alltid nu med cuffs. Särskilt när jag kör cables. Liksom träöglen i då kraben. Börjar på någon lätt vikt liksom alltid. Och så blir det som en, där kallar man för cable crucifix. Så poängen är att vi kommer komma i en position där vi tvingar då armbågarna 45 grader framför oss. Och sedan vill jag att de ska gå som i en cirkel, brukar jag tänka. Eller inte cirkel, men liksom som ett J. Så att du verkligen får full kontraktion. Så kommer du upp hit. Här är den tyngst i toppen. Och lättast i botten. Och det här vi oftast är som svårast att kunna köra senare i passet. För att det är de mest energi till att kunna få muskel kort. Tidigt i passet då muskeln är svagast i det kortare läget. Alltså där den kontraheras. Kontra i botten där den är utsträckt då. Så ni kommer få se mig köra en annan rörelse där man belastar lite tvärtom. Man behöver inte överdrivet tänka på de här, men det är någon aldrig fel att kunna mer än man kunde innan. Så jag brukar köra en typ en 10-12 reps. Bara få in lite blod. Så. 60 grader incline. Så man inte sitter rakt för rakt. Eller liksom ligger ner. Jag gillar att ha mitt emellan, men det är en smaksak. Jag vet vissa som gillar att ligga ner. Och alltid långsamt tillbaka. En sekund i stretch och sen bara explodera. Boom. Pfff.
Jesus. Det var en grej till jag tänkte och det var att det är precis som man kör liksom det första som det tyngsta. Och det här är det jag menar sen med att liksom kameran kommer vara i samma höjd som min hand. Så att den inte är längst ner på marken eller för högt upp. Utan liksom naturligt bara kan driva upp. Så ibland brukar jag få fråga vilka skor jag kör. Kör bara några basic high tops eller vad som är high heels eller vad man ska kalla det. Skor från Gorilla Wear. Haft det berörda. De gick sönder helt. Nu kör de svarta. De är också på lite sån, de sjunger lite på sin sista vers som man brukar säga. Båda de här grejerna har lossnat lite men de sitter ju kvar. Och när man kör benpress och sånt så trycker den på rätt sätt där. Sen lite hål här men det är ju nog lite extra luft till fötterna så det är väl det jag kör. Så yeah. Då kör vi på helt enkelt. För målet är att ha lika stora underarmar. Målet är att ha lika stora underarmar som vader. Men det kommer nog ta ett litet tag till. Men jag känner att vi är på god väg. Jag hade på 20 innan. Då var det bra höjd. Men nu vill vi liksom fortfarande ha bra höjd. Och nu står vi upp. Så då kommer längden kanske bli annorlunda när man sitter ner. Så då höjer vi upp dem kanske ett steg. Och så testar vi. Känner, är det lagom höjd? Ska vi se här. Fäster man fast. Ja men det är ungefär lagom höjd för min hand. Då kör man på den. Så jag bara antecknat det så behöver man inte glömma eller leta varje gång liksom. Så det är så jag brukar göra liksom så har man det väldigt idiotsäkert så sett. Sjukt när jag sa kraft i det här läget. Och som ni såg, tänker 45 grader framåt, en sekund i kontraktion. Det är jobbigt att hålla upp, absolut, men det är också det som är utmaningen. Och sen likadant till botten. Inte så att det vilar, men så får man spänning på muskeln. Och sen hålla emot. Ganska basic egentligen. Eller att man kör mer sidearms, lite som biceps. Det kan du köra väldigt ofta, det är lätt att återhämta dem. Så ni kan även höja frekvensen om ni tycker det är svårt att liksom kunna pusha sig i många sätt på kort tid. Det när man kan göra så det är frekvens och det kör basically då var tredje dag. Men även också, det är det som just bygger bredd på muskeln. När man väl börjar känna biceps, då vet man att man är färdig alltså. Jag går det framför. Det är ingen fara. Right, så lite triceps då. Det är typ, alltså jag ser alltid att alla övningar är favoriter. För alla är nice. Så vi börjar med extensions. Eller jag egentligen har redan kört dips och lite sådär. Men jag tänker visa lite annat utav axlar också.
Alright hörni, så det var dagens pass. Som sagt, fokus på att förklara hur man tränar och får breda axlar, hur man blir wide as liksom laggårdsvägg. Mer sidelts-tänket och inte just ryggen i det här fallet. Så egentligen så här, när man ska bryta ner, hur blir man grov? Hur blir du big? Hur blir du huge? Alla de här uttrycken. Alltså det är ganska simpelt egentligen. Det som är dryga är att genomföra det. Att äta alla måltider varje dag, vad är det, 6 måltider om dagen, kanske 7. Att träna hårt som fan och hela tiden försöka träna hårdare över tid och bli bättre och starkare över tid. Men även också att göra det över flera års tid. Som jag exempelvis har tränat i 8,5 år, fortfarande presterar bättre hela tiden, jag ska alltid levela upp. Det är så simpelt, men det tar tid. Det är det som är problemet, att det tar tid, man är inte konsekvent över tid. Och det är där skon klämmer för alla. Och de allra flesta som tänker att de ska vara på en viss plats redan, de har inte ens tränat mer än ett år. Så fattar ni hur långt ni har kvar innan ni ens ska förvänta er resultat. Med det sagt betyder inte det att ni inte ska göra någonting nu. För tänk så här, det ni gör nu kommer ni få betalt för i framtiden. Det jag gjorde för 7, 8, 5 år sedan, 3 år sedan, det har jag tack vare de genomförda sätten, repsen. Allt jag gjorde för de år sedan, så många år sedan, det har jag fått tillbaka nu. Och det jag gör just nu, det kommer jag ha betalning eller avkastning av om kanske 3-4 år framåt också. Så man får alltid sikta långsiktigt. Man kan inte tro att man ska vara på en viss plats på kort tid. Då kommer man ingenstans här i livet. Det är väldigt, väldigt simpelt. Så kom ihåg det. Alright, då är vi hemma från Das Gym. Så där har vi låst också. Så när jag kommer hem, det är så här. Man är lite seg, ni vet, man har tränat precis. Man är lite så här, alright. Liksom den betoningen liksom på det där. Så hänger jag av med kläderna. Sen är det väl dags att göra sig ordning och äta mål nummer 3. Så jag käkar flingor precis efter gymmet. Går hem. Jag vet bara komma hem. Liksom landa lite lätt. Och sen så typ så basically är det kanske en halvtimme mellan 2 måltider. Alltså jag smälter det så förbannat jävla fort. Alltså det är efter gymmet. Alltså kroppen är som en jävla svamp. Den bara suger åt sig allt vad kalorier heter. Så det är så jag gör. Och jag hade kunnat bomba in mig hur mycket flingor som helst. Man känner knappt ens av det. Jag hade kunnat äta 2 gånger det här, 3 gånger det här. Det hade bara tagit lite längre tid, men känner ingenting i skillnad i magen. Ibland är jag lite dålig, men kom ihåg det. Men det är att just ta upp matlådan och lägga den i disken så att man inte bara låter det ligga och lukta unk liksom. Vattenflaskan var tom, bra. Sen brukar jag ställa ut skorna på balkongen så de får vädra lite. Tröjan som jag har till Cardin, alltså den, jag cyklar 25 minuter varje morgon nu. Det kommer nog inte bli mycket mer, 25, kanske en halvtimme max, men jag tror inte det. Så jag kommer undan väldigt smärtfritt outputmässigt den här dieten. Såklart, det går ju alltid pusha, men alltså det kommer synas mycket i både fysiken om du har asmycket cardio inne, men också om du kör det så kommer du märka av att prestationen i gymmet inte är så bra. Vilket gör också att du kommer inte kunna köra lika tungt och sådär. Ställ ut den där, öppna upp lite, så det är det. Jag brukar typ inte bli så svettig heller, och det är också någonting, ni vet, när man inte äter så mycket carbs så binder kroppen inte lika mycket vätska. Vilket gör att man då inte är lika vätskig och sådär, så yeah. Och that's it. Så nu ska vi egentligen bara tvätta av oss. Och sen förbereda dagens tredje måltid då. Så ta med liksom mina byxor, så får vi hänga upp dem på toaletten. Nej, sen så på sommaren istället för en hoodie så kommer jag ha, vad heter det, en extra tröja. Så då exempelvis hade jag gått gymmet på den här tröjan, kommit hem med en annan tröja och då hänger upp den där. Och sen så slänger man båda dem i tvätten eller använder det en dag till. Det beror på hur svettig man är, så det är alltid relativt att tvätta av oss lite. Alltså grejen så här, jag tror många är dåliga på att tvätta av sig generellt sett. Jag menar, det är en anledning till att många blir sjuka är bara att de inte gör simpla grejer som att dels äta mycket bra mat, sova ordentligt, men också typ verkligen inte tvätta händerna. Det är så här, hygien är A och O alltså. Det ska vara en självklarhet, så
alltid viktigt. Och är man osäker på om man har liksom så här, ja, nej men tvätta händerna en gång extra. Man ska inte vara så här överdrivet, men i alla fall när man kommer efter gymmet. Lite måltid. Som sagt, när jag kommer hem efter gymmet, då gillar jag att ta en sip av Pepsi Max. Så jag öppnar en ny här. Pepsi tyvärr inte sponsor på den här videon, men det har varit nice om de ville vara det. Så ser ni där Pepsi Sverige, skicka ett e-mail så kör vi liksom. Det är inte bara att jag Loki älskar Pepsi, utan jag älskar det på riktigt också. Det är en jävla skillnad. I alla fall, så det vi behöver är ris. Annars blir det ingen ris och kyckling. Vi behöver kyckling. Kör vi salladkyckling. Ni har säkert sett full day eatings. Då lägger jag ut det. Och sen även fryst mango. So that's it. Och alltid också med sked alltså. Är ni sked eller gaffelmänniska när det kommer till mat alltså? Eller är ni kanske en 50-50? Såklart att man inte gröt med gaffel. Även om jag gjort det någon gång för att jag har haft glömt att diska. Shit happens liksom. Så 150 gram kyckling. Boom. Och 50 gram mango. Ställ in i mikron 3 minuter liksom. Sen saltar man lite, häller på lite curry och slänger in i mikron igen med lite ris då. Minutas, klockan är 15.07 helt enkelt. Så kan man ju bara liksom ta fram, jag ska ha lite jordnötssmör. Boom. Ställer fram den, jag ska ha lite curry. Kör i tetrapack. Det är väldigt simpelt sätt att få mycket curry på för pengarna. Och sen ställer vi även in frysvarorna i frysen då. Man bara hällde upp alla pulverna som ni såg i början där, men man torkar inte rent upp sig. Fucking goddammit liksom. Sådär, då är maten klar. Det är bara att äta liksom. Som sagt, chicken and rice, jättegott, jättesimpelt. Som sagt, jag tycker att man ska göra en kombination av att laga god mat. Som man har enligt schemat, om man följer ett schema. Men att det ska vara enkel att göra också. Så att det blir en kombination av båda vänner. Mm. Alltså det är sjukt vad mycket det smakar som att man är på en thai-restaurang. Bara att det är mindre mängd än vad kanske var off-season. Så det är det som är så jävla sjukt alltså. Så som sagt, då förstår ni hur bra jag har det. Och varför det inte är svårt att liksom äta mindre mat än vad man... Alltså ligga på en diet liksom. Ja, det är underbart alltså. Alltså så där Jonas mötte jag så jäkla mycket när alltså. Mm. Och så smakar kycklingen gul med curry. Nej, magiskt. Och så rör så mycket ner. Nej, det är magiskt. Pumpen är nice alltså, det är magiskt. Right hörni, så då är det senare på dagen där jag käkat 5 måltider. Så vad jag egentligen gjort idag, ja men det har varit lite med coachingen, det brukar alltid vara något. Är ni intresserade får ni jättegärna höra av er då, det är bara skicka ett DM, ni ser Instagram i bion, bara följ det också. Men utöver det sen så har jag bara käkat måltiderna, så nu har jag en måltid kvar för dagen, jag ska käka den om ungefär en timme. Klockan är, vad är den? Klockan är... Ja, 9:15 på kvällen, så käkar det runt 11, blir nog bra 10:45, så typ en timme ungefär. Utöver det sen så har jag diskat lite sådana, ni vet vanliga grejer, varit ute och samlat stegen, så jag har ungefär 1000 steg kvar. Jag tänker att jag ska gå dem ja, precis lite innan jag käkar sista målet för dagen. Men det är ungefär det alltså, så det här blev en liten halvt day in life och hur man tränar axlar. Tidigare kommer vara hur man bygger breda axlar. Men där fick ni lite mer utöver det sen. Så med det sagt, stort tack för att ni tittat. Ta hand om er själva, gilla och subscriba och ha det bäst.